Nu svävar vi fram. Jag tar den direkt, jag blir förbannad. Jag tar bort den här skiten. Jag hoppas att jag ska få lyfta saker som gärna är lite smutsiga och rostiga och sådär. Och sen så hoppas jag att så här, jag ska klara någonting som är lite för tungt. Så att Johannes ska bli impad? Ja, precis! Ja, alltså målbilden är så här. Det är inte alla som kommer ner och tar ett 120 kilo sten första gången och prövar. Sen så kan vi börja med lite lätta farmers, det är rätt bra. Alltså uppvärmning så, lätta farmers. Nej, men jag har några som är lätta. Okay, om jag ska köra ett, om jag ska köra farmers en dag så har jag nog ett riktigt tungt, ett arbetssätt liksom. Mm. Det är så antingen jättetungt kort sträcka eller lite lättare fast väldigt långt, men då är det ändå så att när jag kommer i mål så är det så att greppet ska vara. Förhoppningsvis, om det gick bra så gick inte greppet. Var lägger du den i handen? Lägger du den i mitten eller lägger du den längre ner? Ja, då vill jag ha den. Inte för lång. Alltså, grav in den rätt ordentligt om man säger. Du vill att den ska fastna här liksom. Ja. Men sen är det också viktigt, den här liten grejen med tummen här. Du kan ju alltid låsa två fingrar så du kommer glida ur här. Men då kan du ändå komma några meter till på. Så att när du håller runt sådär så klämmer du åt med tummen med så här. Alltså, jag börjar gå så jävla smalt och... Nej, men alltså, den där upplyft och sånt, det gör du ju jättebra. Men du kan inte säga så mycket om någonting du kan liksom tjäna på, förutom att ja, men du vet, spänna upp dig upp med blicken, liksom, för du kan ju dra mark. Ja. Det är samma sak här. Utan det är ju gången. Och det viktiga är att få en jämn gång. För så fort du börjar vaja och liksom trampa runt, då blir det dubbelt så jobbigt mot vad det kan vara. Det ska inte bli hackigt, utan se till att du hittar liksom en jämn gång. Du ska flyta fram. Jag ska gå till sträcket där, det är 15. Eller var det längre? Ja, men det är 15. Ja. Men nu var det ju inte greppet, det är ju gången. Ja, det är gången. Så om du bara kan träna ordentligt på gången och få bra flyt, ja, som kommer bli bättre, så kommer det gå. Och det är bra, för att om det hade varit att greppet hade varit ännu sämre, ja, det hade varit värre. För greppet är svårare att träna upp oss. Jag får bara gå. Jag får träna så jävla mycket jag kan. Alltså det känns som att det var jävligt svårt. Jag är väldigt, väldigt dålig på att gå med tunga grejer i händerna. Uppenbarligen så har jag använt mathem.se och så här för mycket. Jag vill bära saker hem från affären istället för att ta lata genvägar. Ni kan ju ange manne 15 på mathem.se, så får man en gratis yoghurt också med det. Om du är som om du drar mark, det är lite som att du vill inte dra mark så här. Nej. Du vill ju dra mark, ja men alltså kortaste vägen. Smidigaste, den starkaste. Och jag menar, när du lyfter den här, det är samma sak här. Du vill ju stå rakt över den, ja, med raka armar, för då får du kortast väg och du starkast där. Och istället då blir det inte en massa biceps om du lyfter den så här. Utan då drar du den mycket med lats och allt, och lite biceps bara. Ja. Men när du lyfter den så här, då blir det nästan bara biceps. Utan liksom du ska så här, ner så. Och sen, bam! Upp så då. Du vill att du så vill du lyfta den. Ja. Så här. Ah! Ja. Ja. Rulla in den nära kroppen. Nära kroppen. Och sen vill du hålla händerna så runt den. Så då. Så lite. Ja. Fan alltså. Jag fattar inte hur du får han från marken till upp till benen. Du måste träna hårdare, Linus. Om du kan återhämta dig från skador nu, om när du gör det, Linus, så måste du börja träna på säck.
Nu ska jag springa ner med den här släden. Ja, jag ska liksom göra, jag ska hålla inne lite. Jag kanske lägger anställningen som på 10%. Så att om det ser långsamt ut så är det för att jag sparar 90% ungefär nu. Jag tänker snabbt att komma igång med 100%. Så här typ. Men hur högt upp? Nej. Tobbe eller Loa, hur högt, mycket högre upp än så här är jag? Än där? Ja, det kommer gå in. Det åker ju kanske 4 decimeter upp eller något. Oj då. Det här kan jag inte luta mig för, då kommer jag klämma mig här. Men om han böjer ner huvudet så går det eller? Nej. Ja, men alltså, du har lite kortare ben än mig och jag går ju upp till. Alltså att den slår dig upp till. Upp för det blir ju tyngre för mig om jag ska klämma dig också. Okej. Okay. Han ser läcker ut. Han ser lite sån här bilutställningstjej. Och det är ju ganska roligt om jag kläms lite varje gång. Det är mjukt. Här ligger du på magen. Här ligger det. Här är det är lite skruvar här. Kolla här. Den här till exempel i pannan. Och här. Kom igen! Kör nu! Yes! Kom igen! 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 Kom igen